Nu har vi tittat på 11 av de 31 filmerna vi ska se. Så det är några filmer kvar om man säger så. Viskande lögner av The Real Scoop, Halland. Där är det som sitter där. Konstigt så är det att titta på 31 kortfilmer, även om de är lite korta. Det är ingen lek alltså. Man blir helt rörig i huvudet. Alla historier som är samman till ett. Men också en fantastisk upplevelse. Så fantastiskt många duktiga filmskapare. I så många olika kategorier. Hela vägen från rena rama skräckfilmen i hög kvalitet till riktiga Monty Python-sketcher och allt däremellan. Vi är ganska matta, tar en kaffe, så får vi se hur det rullar till. Ja, det tog inte så lång tid egentligen. Eller jo, det tog lång tid, men det kändes inte som att det gjorde. Så var det pauser emellan. Det känns som att den har en chans att vinna faktiskt. En charmig och stämningsfull skildring av vuxenvärldens hyckleri. Även någon utan rösträtt har rätt att höja rösten. Juryn prisar ett mycket kreativt användande av tävlingskriterierna. Och det här priset går till The Real Scoop. Yes! Då insåg jag att vi ska ut till Borås på kalas. Vi har inte tid med det här. Så att, ja, vi slängde ihop några idéer och åkte lite fram och tillbaka med bilen och sydde ihop det. Jag tror vi lyckades ganska bra under de förutsättningarna. Tack. Vi är nöjda själva och det var jätteroligt att få vara med. Tack. Får du nu stå fortsätta med göra det? Ja, det är